Hej och god morgon och välkommen till dag 27. Det är, som ni kanske ser på mina mullvadsögon, ganska tidigt på morgonen. Men jag tänkte att jag skulle komma upp i det här fånga dagen. Så, hej. Inta din sittande meditationsställning. Så gör vi dagens meditation. Då kan du börja med att sluta dina ögon och ta tre djupa andetag i din egen takt och landa här och nu. Så börjar du känna efter hur du sitter. Hur känns dina fötter? Hur känns dina ben? Hur känns dina lår? Kan du känna underlaget mot låren? Hur känns din rumpa och dina sittben? Hur känns höften? Svanken? Ryggslutet. Hur känns din ryggrad? Ända ner från svanskotan upp till nacken. Hitta en sittställning som är bekväm för dig. Så kan du fokusera på ditt andningsankare. Och på det ställe där ditt andetag känns som mest just idag. Är det i näsan, i bröstet eller i magen? Strax nedanför naveln. Så vill jag att du föreställer dig att du ser en punkt vid ditt andningsankare. Och att det är precis vid den här punkten som du ska hålla din uppmärksamhet just nu. Så försök att se den här lilla punkten. För vissa kan det vara hjälp att se den här punkten som någonting i rörelse. Kanske kan du visualisera att punkten är liksom ett papper som du skrynklar ihop just där. Som blir mindre och mindre och mindre tills det bara är en liten prick. Hitta ditt sätt. Att försöka visualisera en punkt vid ditt andningsankare. Så i näsan, i bröstet eller i magen. Så vill jag att du nu under en stund försöker att hålla ditt fokus vid den här punkten. Och varje gång som din uppmärksamhet svävar iväg till tankar om vad du ska göra sen. Eller vad du har gjort eller sådär. Så bara... uppmärksammar du det? Noterar att det hände utan att värdera. Och så försöker du att med vänlighet bara föra tillbaka uppmärksamheten på den här punkten vid ditt andningsankare. Andningen finns hela tiden med oss. Den sköter sig själv. Försök nu att göra det här.
Var är din uppmärksamhet nu? Får du en känsla för hur ditt sinne är idag? Är det stilla eller är det rörigt? Bara notera hur det är för dig. Och försök att inte värdera hur det är. Det bara är. Och det är helt okej, precis så som det är. Genom att träna på en sån här övning, genom att träna på att hålla vårt fokus på vårt andningsankare, så ökar vi vår förmåga att när det är stressigt eller när det är mycket runt omkring, att snabbt kunna bara knyta an till andningsankaret och hitta ett lugn inom oss. Det kanske handlar om att ta tre, kanske bara ett andetag innan man öppnar dörren för att möta någon. Det kan vara jättevärdefullt en stressad dag. Nu vill jag att du avslutningsvis tar in hela dig. Ta in ljuden, vad du känner i kroppen och vad du känner emotionellt. Ta in dina tankar, bara låt allting vara som det är. Och bara försök att känna allt, se allt, observera allt. Känn den rymden som din kropp tar i rummet där du sitter. Ta några djupare andetag och bara känn efter. Hur känns dina fötter just nu? Hur känns underlaget mot dina fötter? Hur känns dina händer och dina handflator just nu? Vad känner du mot dina handflator? Hur är din hållning? Har du kanske sjunkit ihop lite eller sitter du precis som när du började? Bara observera och försök att inte lägga någon värdering i det du märker. Så kan du avslutningsvis lägga en eller två händer
mot ditt bröst. Och säga tyst för dig själv. Jag är bra. Så många gånger som det känns som att du behöver det idag. Och ge gärna dig själv ett inre leende. Tacka dig själv för att du tog dig den här stunden. Så när du känner dig redo så kan du ta 3 andetag i din egen takt och sedan öppna dina ögon. Du kan lägga tillbaka dina händer, ditt knä om det känns skönt. Så det var dag 27 och för min del en morgonmeditation. Tack så jättemycket för att du tog den här stunden med mig. Om du inte redan gör det så får du gärna prenumerera på kanalen. Och om du tyckte att klippet var bra så får du också gärna trycka på tummen upp. Ha det gott. Hoppas vi ses igen. Hejdå.